Sebastian Stenberg, tredje generationens sopåkare, ute i spindelgången också. Och han har problem med fästet. Sebastian gjorde ett fint kval men hade problem med väggen. Shit, jag får inte tag i runt själva stången. Ja, och då kommer jag ner och då vet jag att det är sista. Det är nu eller aldrig. Sen springer jag upp och så känner jag bara att jag får tag i väggen. Och då är det skönt att dra mig sig upp och trycka på knappen. Nu är vi i semifinalen och Sebastian har kommit till rätta med sitt problem med fästet. Och det går bra! Det går bra. Då ska vi se om han har lärt sig något i kvalificeringsrundan. Där han ju behövde två försök. Han klarade på tredje och sista försöket där. Ja då! Han vet exakt var han ska sätta stegen. Laxtrappan då, varför heter den så? Ja, det handlar ju egentligen om laxens kamp för att fortplanta sig. Men vi hoppar över det nu. Oj, bra! Nu ska vi se. Han är trött nu, Mårten. Ja, här gäller det att dra sig upp, få momentum. Inte raka armar. Där, ja! Ett. Ser vi armarna två. Snyggt. Tre. Oj, bra! Några ringarna därifrån. Oh. Ja, det gör han. Han når ringarna. Jag tar en mellantid. 2.37. Ja. Här gäller det alltså att dra ringarna längs med de böjda stålrören. Det här är fruktansvärt jobbigt. Tänk på att han kommer direkt från laxtappan också. Ingen vila. Nej. Nu är han nära, men han... Ja, det måste skrika i de där armarna och axlarna nu, va? Ja, det är syra här. Han måste alltså få den vänstra ringen på rätt sida utan att tappa den högra. Fortsätt nu. Upp med den då, upp med den. Upp med den. Aj. Så besviken Sebastian Stenberg. Och vi också. Ja. Han gör ju en perfekt laxtrappa. Är det skolboksexempel på laxtrappa det här? Ja, när han drar sig upp här får med momentum. Men sen är det de här ringarna som förstör det. Syra under armarna säger jag. Tappar greppet. Man får inte hänga för länge. Kändes det? Det kändes bra, men jag tappade det mer och mer. När jag började gunga, då kände jag att jag tappade greppet. Fan också! Men vi noterar Sebastians tid från det att han var klar med laxtrappan. 2.37.04. Så vi får se hur långt det står sig. Alltså till